Rätt lugn här också va? Hetsar inte upp sig i onödan. Ja, man kommer till oss som kör nummer 2-5-an. Tim Hönnet alltså, Erik Andersson med Cantona Mera. 100 000 kronor väntar på vinnaren i det här klass 2-försöket. Och vi släpper iväg dem där. Nummer 1 Cantona Mera håller ut nummer 2-träband. 3-9 högt blod och i tredje så lättar också hjälper Timman iväg nummer 5 Brothers in Am som är bra med men nummer 2-träband. Håller upp täten in i första svänk. Jo, man kom till, men det går runda. Ted Brothers i namn, provar i alla fall, och 2-3-band har behållt kommandot. Galopp var det för nummer 4, Jeppas Pointer i den första svängen. Samtidigt som nummer 2-3-band leder ur första kurvan på väg upp för att passera 500 meter. Kommer till halvvarvet där, gör nummer 2-3-band på kilometertiden en 10,3. En 10,3 alltså, tidsnotering för nummer 2-3-band. Lillebror till Pannemotör som tjänade nästan 9 miljoner kronor under sin karriär. Och vette rekordet 1,08,9. Leder nu för nummer 10, 9 points Google. Som etta i andra spår, ryggledare nummer 5 Brothers innan. Andra ute för nummer 10, Wake Up America. Sen han följde bakom som nummer 3 på inpå, nummer 6 i rallykaren. 3 i andra spår, nummer 7 Swimming Pool. Det är bakom nummer 9, Takes 2 for a Tango. Uppdraterat 1000 meter med nummer 2-3-bandet fram i täten. Når varvet där på tiden 14,4. De har nere i 18 tempo. Jo, man kommer till att köra till 500 meter utav det här loppet. Stöter de ner från kön med 12 MT King of Cash som är på gång för Torbjörn Jansson. Får någon rygg att gå i frågan. Klopp för nummer 7 Swimming Pool. Ut då Erik Adelsson med nummer 1 Cantona Merit. Till långsidan så leder nummer 2-3-band med nummer 3 9 points Google. På utsidan 5 Brothers i namn finns i ryggen där bakom nummer 10 Wake Up America. 600 meter kvar för nummer 2-3-band som är veckans bingolotto häst också som har kommandot. Men de är på väg in i slutsvängen med nummer 5 Brothers i namn i ryggen. Där bakom har vi nummer 3 9 points Google. Prova gör nummer 10 Wake Up America. Galopper för ett Cantona Meras. Så har också Bettson lite problem med nummer 3 9 points Google i nuläget. Kontio bara kollar över högaxeln. Har också huvud kvar på hästens öron. Det borde innebära ytterligare på lätt. På gång nu i tredje nummer 9 Takes 2 for a Tango. Nummer 2 Trabant till den här kommer. 9 Takes 2 for a Tango. Här är med bingolotto hästen Trabant. Tom Ford 9 Takes 2 for a Tango på utsidan. Men han släcker på sig Trabant. Men det är 9 Takes 2 for a Tango. Sin andra platsen, seger till Conrad Lugauer. Nio takes two for a tango. Vilket betyder att Tommy Rifjord från Halmstad som har veckans bingolottovinnare får 75 000 kronor. Trabant 2, Conrad Lugauer åkte kaxigt upp med en häst takes two for a tango och vinner loppet. Vad pekar du på? Jag ser ut som Jorma körde mot ryggledaren hela loppet och hela sista sväng och fick inte igång den. Jag förlorar nog loppet på, tror jag. Kolla här då. Va? Här står en man som i vars keps det står TZ på. Det betyder Stefan Melander. Kom! Vad snabb du var. Inte visste jag att du skulle vara så där himla snabb. Welcome. Här får du en mikrofon också. Står och tittar på upploppet här lite grann. Och vi står och funderar lite grann på galopper och trötta hästar och så idag. Hur var banan? Det var väldigt dålig bana idag. Den var ojämn och hård, löst på innerspåret. Det var idag var inte bra. Jag vet inte vad det beror på faktiskt. Jag har inte en aning. Det var nog mycket galopper också. Det var mycket strul. Men det blir bättre nästa gång. Bara mer vatten på banan. Så var sanningen. Så är det. Nu blickar vi framåt och vi blickar mot en elitloppsvinnare och mångas favorit.